Hej Bella, hej CB. Nu ska vi läsa dagens godnattsaga. Så idag är det den 28 augusti. Och den här sagan heter I affären. Är ni redo? Då kör vi. Emma och Hugo håller på att göra en lista över saker de ska köpa. Om en liten stund ska de åka med pappa till affären och de vill ha en egen lista med sig. En timme senare går de i den stora affären in i stan. Pappa tar en stor varuvagn, samma som vi gör i Lidl. Och barnen tar en liten. Sen börjar de att handla. Plötsligt frågar Emma: pappa, kan inte vi få gå runt och handla själva? Varför då? Undrar pappa förvånat. Säger Emma. Vi tycker bara att det är kul att klara oss själva. Jaha, då får ni väl det då, säger pappa. Men vi bestämmer att vi ses i kassan om en halvtimme. Och han pekar på klockan på den ena väggen och förklarar hur visarna ska stå. Jippi! Ropar barnen och går iväg. Efter en halvtimme står pappa och väntar på barnen vid kassan. Nu kommer de. Deras lilla vagn är helt full. Vad har ni hittat då? Undrar pappa. Bara det som stod på vår lista, säger Emma. Pappa tittar närmare på innehållet i vagnen. Ganska arg ber han att få se på listan. Där står chokladkakor, kolakakor, ballerinakex, sibillakex, mera chokladkakor, chips, grillchips och dillchips och godis och läsk. Nix, pix, lingon, trix. Det här går inte, säger pappa strängt. Ni skulle bli sjuka om ni åt allt det här. Ni får välja ut en grej var. Det får verkligen räcka. Emma och Hugo tittar besviket på varann. Efter mycket tvekan väljer de ut varsin sak och måste lägga tillbaks allt annat de har handlat. Vad synd, för de tyckte att det var en så bra idé. Visst var det en bra? Man kan inte äta för mycket sånt. Nej. Puss, puss.